Idag unboxar vi Tick Watch 5 Pro som är en fullutrustad smartklocka med Google Wear OS. I lådan hittar vi först klockan och detta är Sandstorm-varianten, men den kommer också i svart. Vi får också en laddare som man kopplar enkelt med en magnet. Sen har vi två manualer där ena verkligen har all information man behöver för att kunna använda den här klockan. OLED-skärmen är på 1,43 tum och vi har en robust men modern designad klocka. Och jämfört med föregångaren Pro 3 Ultra så har vi inga siffror runt om och en annan design på en av sidoknapparna. OS har dessa som sagt och Essential Mode som inte drar lika mycket batteri. Bandet är 24 mm brett och har många alternativ men går även att byta till ett med läder. På skärmen får vi all information direkt som också går väldigt enkelt att komma åt. För denna har ju massa funktioner såsom NFC, GPS, stegräknare, SPO2-nivå, pulsmätare, accelerometer, barometer, gyroskop, kompass, 8 timmars batteritid, en Snapdragon-processor, 2 GB i RAM-minne och 32 GB i lagringsutrymme. Vi kan även såklart välja olika watchfaces för att få en annan look på klockan. Och här finns det en hel del att välja på. Ja, ni hittar ju såklart denna klockan på hil.se.